Jag har ju sett Lisa på klubben en längre tid. Och alltid tyckt hon är en fräck tjej. Hon rör sig fräckt och hon har en spännande utseende och har en häftig kropp liksom. Och då tänker jag att alltså, en tjej som är 1,81 lång och har magrutor, en sån flicka måste jag ju bara fotografera. Vi åkte ner till Fighter Center i Göteborg för att ta lite olika porträttbilder på henne. Och den här flickan, hon tränar ju både BJJ och MMA. Så att jag ville göra en typ av porträtt som visar vad hon håller på med. Men inte de klassiska bilderna när man står och slår på en sandsäck kanske. Utan porträtt som har någonting med det hela att göra men ändå inte jätteuppenbart. Vi tog naturligtvis kampsportsfoton också när de stod och slog på sandsäck och sådär. Mest för att vi kunde och för att det är roligt. Men jag ville göra något annat. Alltså till exempel porträtt när hon har snyggare kläder men ändå står med en linda eller någon symbol som visar hennes kampsportstillhörighet utan att göra det allt för uppenbart. Jag gillar liksom att bryta de reglerna som finns och göra en helt annan grej av ett känt tema. Lisa har ett sånt behärskat lugn kring sig. Och det var inte riktigt vad jag hade förväntat mig av en tjej som tränar kampsport. Sätt ihop fötterna lite grann så kommer lite närmare. Där. Dra ner axlarna lite grann. Lisa gillar ju rosa. Och jag råkade ha ett par rosa änglavingar hemma. Och då tänkte jag att har hon de vingarna på sig med ett par blåa jeans och sin bruna kropp så poserar hon då i den här buren hon slåss i. Så blir det lite av en burfågel eller det blir något annat helt enkelt, inte den klassiska kampsportsbilden. Där tror jag. Då får du svara Lidia på detta fall. Titta med magen. Jag tar en bild där med magen. Med digital kamera. Ja, men det kanske är en... Det här kan bli... Så... Idéer också. Minns ni filmen Himlen kan vänta? Den är från Skicken, va? Typ, det är för oss, tror jag. Själv kan jag ingenting om kampsport. Jag tittar inte ens på sport på tv. Så för mig är det ändå viktigt att bilderna visar på riktigt vad det är hon gör. Hur man tränar, hur man rör sig och allt det där. Jag vill inte fejka en bild bara för att det ska bli en fräck bild. Utan det ska finnas en liten gnutta sanning i det hela. För jag misstänker att du går upp på tå, va? När du gör det. Och då var jag kommer med en sjuk grej. Bara still lite där. Ja, men det är svåra liksom. Vill man få det bildmässigt eller ska det vara äkta? Och därför som du är äkta så vill jag inte att fejka det liksom. Det är bra. Det är kom igen. Kom och kika. Det här är ju oss. Mm. Kan du få ett uttryck? Tänk på uttrycket. Ser ni hur jag är inne efter det här, alltså ute efter det här lite ballettrörelse? Fast det ändå är en fighting-grej. Ja. Så det jag är ute efter mest är egentligen att fånga hennes kropp i en rörelse, så som en skulptur, lite grekisk staty över det på något sätt. Hon är ju en amazon. Lite arg. Mm. Kan inte vara lite argare. Kan jag försöka? Armbågen, bara. Nej, okej, jag ser inte dig där borta. Och så mer... Ja, och bara, du får se bara på själva slagen. Kan du knäa bäst därifrån med en... Den eller? Ja. Så är det. Ska vi ta några bilder? Är ni med? Ja.